Hej på er! I den här videon tänker jag installera en växelriktare, det vill säga en apparat som gör om 12 volt i vår husbil till 230 volt. Så vi kan använda oss av att ladda laptopen, ta med eltandborstarna från hemmet och så vidare. Jag kommer att visa er ifrån start till avslut av installationen samt en driftsättning så att ni förstår hur den här ska användas. Så, då har jag packat upp det som är med vid köpet av växelriktaren och lagt upp på bordet här. Så att jag tänker visa då vad som vi ska använda oss av. Växelriktaren har vi där. Här har vi displayen. Kabeln till displayen ifrån växelriktaren då. Och det som medföljer också är krokodiltänder till att koppla direkt till bobatteriet. Och det medföljer också cigarettuttagsanslutning då, för växelriktaren. Så vill man så kan man driftsätta den här växelriktaren utan en fast installation, utan bara koppla in den till cigarettuttaget, koppla krokodiltänderna till batteripoolen och köra igång, så har du 230 volt ut då, direkt på växelriktaren. Jag har köpt en twinkabel 6 kvadratmillimeter som jag ska koppla direkt till bobatteriet för en fast installation istället för de här krokodiltängerna. Och med pluspoolen då så sätter vi dit en säkring på 25 ampere. Displayen kommer jag att montera under min värmereglage där. Växelriktaren kommer jag att installera i garderoben. Och jag kommer att, nu syns det inte, där. Jag kommer installera den på den sidan. Displayen kommer ut här. Kabeln kommer jag dra i kabelkanaler. Får ta bort den här. Dra kabelkanaler. Kabeln då. Till växelriktaren här. Jag kommer senare att koppla in ifrån bobatteriet då. Twinkabeln som kommer ifrån bobatteriet. Nerifrån här. Bobatteriet här under sängen här. Så att vi tar det steg för steg här. Nu kör vi. Så där, då har vi satt upp displayen då. Då går vi in i garderoben och skruvar upp växelriktaren på väggen här inne. Så där, då är växelriktaren uppsatt i garderoben. Jag har kopplat in remote-kabeln, den gråa som ni ser på bild. Som ligger där. Och den ska vi nu dra i kabelkanaler till display. Ja, så har jag dragit kabeln, remote-kabeln till växelriktaren. Kommer från displayen här, in i kabelkanaler, upp, följer, hita där. Och så ner till växelriktaren. Så ner, framsidan där. Ja, nu är det från bobatteriet då, som vi ska koppla 12 volt till växelriktaren med en säkringshållare. Så det är nästa steg. Kör vi. Då har vi satt dit skyddet för elektroniken i garderoben. Så nu ser garderoben ut som den ska då, med displayen där och växelriktaren där då. Nu kopplar vi in kablarna från batteriet då, som jag har förberett under sängen. Nu har vi dragit twinkabeln 6 kvadrat till batteriet från växelriktaren. Och så har jag kopplat till säkringshållaren på röd kabel. Och satt på kabelskor till batteripolerna då. Så att svart kabel till minus, röd kabel till pluspol på batteriet.
Ja, då är växelriktaren inkopplad till bobatteriet. Och svart kabel, tvinkabel, minuspol, bobatteriet. Röd kabel ifrån växelriktaren då, med säkring 25 ampere till pluspol. Ja, då är allting klart. Då tänkte jag testa allting och driftsätta och förklara lite funktionen bakom allting. Ja, håll in knappen 3 sekunder. Där satt den igång. Ja, växelriktaren är igång. Och jag har kopplat in en luftrenare till växelriktaren. Ser ut sådär. Så jag tänkte vi startar luftrenaren och ser på displayen vad som händer. Så luftrenaren är igång. Vi ser på displayen här att det är 17 watt som luftrenaren ger som effekt nu. Och vi har 95% i batteriet. Nu tar vi och ökar fläkthastighet så ska vi se vad som visas på displayen. Jag har ökat hastigheten på fläkten till luftrenaren och ni ser här att effekten ökar ju då också. Och vi kan använda 300 watt som mest till den här växelriktaren. Nu tänkte jag att vi skulle stänga av växelriktaren. Då trycker vi 3 sekunder. Och så stängs den av. Och luftrenaren stängs av också. Ja, sådär. Jag är nöjd och installationen är klar. Jag har driftsatt den, jag har visat hur den fungerar. Och bra med displayen också är ju att vi ser batteristatus. Just för tillfället så hade jag 95% bobatteri. Och så ser vi hur mycket effekten är då på de förbrukare vi kopplar till växelriktaren. Ha en fin dag. Jag återkommer med fler videos. Ta hand om er. Hej på er.